Hallå där. Det är så här. Vem här där ute har inte känt den här känslan av panik när man går till frisören? Jag har inte klippt mig sedan i somras på sommarlovet. Av enda orsaken är att jag var livrädd för att klippa mig för att det jämt blir fel. Alltså, vad fan? Frisörer är till för att de ska kunna klippa, men ändå så gör de inte som man vill. Alltså, om man säger så här, om jag vill klippa topparna, nej, då kapar de här jävlarna av en sån här bit, så blir man typ flintis när man kommer hem. Det är så himla typiskt. Men grejen är att jag har ju lite själv klipptalang, men grejen är att det är jättesvårt att klippa i bak själv. Det är lugnt på luggen, den klipper jag alltid själv. Och det är här framme det här året, fast nu har jag ju sett upp det. Jag har ju inte så här kort såklart. Jag brukar klippa det så här kort, men jag tycker inte att frisören klipper det ännu kortare. Nej, men i alla fall. Jag klipper det här fram och jag klipper luggen själv. Men i bak är det lite svårt. Jag skulle gärna vilja ha en annan frisyr, typ klippa upp lite i bak så att man kan bara göra lite så här i håret och så blir det jättesnyggt och fluffigt. Och alltså så att du får volym helt enkelt. Men inte klippa av så mycket på längderna, för jag har sparat mitt hår hela mitt liv. Eller sen i somras klippte jag mig sist. Men jag har alltid velat spart sedan jag var liten. Hela mitt liv har jag spart före för långt hår. Och så klipper de här frisörerna bara, ja, vi klipper precis som du vill. Ändå så klipper de av alldeles för långt, det är så himla typiskt. Så jag går jämt in i dessa perioder. Så börjar jag strejka. Jag vägrar gå till frisören, även fast jag får pengar av mamma, även fast jag får pengar av mormor, även fast jag själv har pengar. Jag vägrar gå hit för att de klipper jämt fel. Och mina kompisar bara, ja, det finns faktiskt bra frisörer som klipper som man vill ha. Men nej, jag har gått till frisörer hela mitt förbannade 18-åriga liv och jag har aldrig gått till en bra frisör. Alltså bra frisör, visst de kan klippa, visst de är utbildade, visst de kan ge coola frisyrer. Men de kan inte anpassas efter mig. Så är det aldrig. Och nu så tänkte jag, eller inte nu utan någon annan dag, så tänkte jag själv ta fram saxen och klippa. Försök i alla fall, så jag tänkte ha en spegel bakom. Det kan man ju prova. Och så är det väl bara att köra lite så här. Och sånt. Så här mycket ska jag klippa. Nej, men ja, det blir naturligtvis mycket mer. För jag är jätteslitet hår.